Lisa, tillbaka i AIK. Hur känns det här? Det känns jättebra. Vad kan du berätta? Du har varit borta i damallsvenskan nu några år. Hur har du förändrats både som person och spelare? Jag ser mig själv som en ganska trygg fotbollsspelare och har blivit ännu tryggare nu. I och med att man har fått mer erfarenhet. Så det hoppas jag kunna ta mig hit igen. Jätteroligt. Det är ju en kategori av spelare som vi verkligen vill ha. Det vill säga hemvändare som har varit ute och känt på spel i högre divisioner och har en bra erfarenhet med sig. Sen är ju en sån person som vi pratade om Linnea häromdagen. En bra pådrivare, en naturlig ledare som kommer att driva på det här laget i både träning och match. Det är förhoppningen. De som inte minns dig, vad har du för slags spelare och vilken position är du? Jag är mittback och har spelat ytterback nu de senaste åren. Är en bolltrygg spelare. Spelar lugnt och metodiskt. Ja. Den rutinen hon har fått och den erfarenhet hon har med sig och det sättet hon är som både spelare och människa, det är det vi behöver i AIK. Vad hoppas du att kunna tillföra med din rutin nu från damallsvenskan? Jag hoppas kunna tillföra trygghet och rutin och även som ett anfallsvapen på fasta situationer. Och för de som varit på Skyttan har man ju sett att du är där. Hur bra koll har du på dagens lag? Jag har ganska bra koll faktiskt. Jag har varit och kollat ganska mycket den här säsongen och ja, jag har bra koll faktiskt. Vad har du för förväntningar? Det är ju rätt hårt satsat med att vi ska upp. Är det vad man ska förvänta sig av AIK 2018? Det tycker jag definitivt. Med den truppen vi har så är målsättningarna rimliga också. Då vill jag önska välkommen tillbaka. Tack så jättemycket.